Det är tätt, men det gäller att vi fokuserar nu på nästa match och att vi tar en match i taget. Och det har vi gjort bra här nu efter sommaruppehållet, så det tror jag ska gå bra nu också. Allsvenskan är en otroligt jämn liga där det finns många lag där uppe som alla är bra och kan hänga med hela vägen. Så det är inte helt otippat heller. Jeremie får öst in mål, men det är en kul utmaning för mig och Isak. Det kommer vi att hantera bra, tror jag. Och ja, det gäller att vi som lag försvarar bra också. Bara sköta alla bitar så bra man kan egentligen. Sova, äta och dricka, det klassiska liksom. Sen att nu är en dag som den när vi är mätt, att man stretchar ut kroppen noggrant och du tar hjälp av naprapaterna om man behöver det och lite sånt där. Så det är eget ansvar, samtidigt som tränarna här gör ju allt för att man ska träna sig på bästa sätt, så ja, att man följer det också. Vi heter just nu, jag tror vi alla känner det. Jag hoppas att vi kan fortsätta på det här spåret och den här formen länge till. Så ja, det är harmoniskt just nu och ja, som sagt, jag tror att det kan hjälpa oss att få lite vind i ryggen. Man går in till varje match med jättebra känsla och det är jäkligt mycket självförtroende i fotboll, och när du kommer i de här lägena med momentum så då är chans liksom. Det är väl inget större fel på självförtroendet, varken i backlinjen eller på mittfält eller forwardsidan eller i truppen överlag, så att nej, men alltså, det är klart att bra resultat ger liksom lite luft under vingarna, men vi ska fortfarande ha fötterna stabilt så som vi står idag, så här ner, och så bara ut och köra liksom. Bra matcher mot bra motstånd gör ju någonstans oss bättre också, och vi ska försöka ta in den nivån som vi liksom har ute i Europa, och liksom det är ett annat tempo och så att vi kan försöka liksom ta med det in och dra nytta och lärdom och så av det istället för att liksom se det som ett problem. Väldigt tufft. En motståndare som kanske har överraskat mest i år och verkligen fått ihop delarna, så det kommer bli en tuff drabbning på Bravida Arena. Men vi ska vara påkopplade. Jag menar, visst, vi hade en fantastisk gårdag, men den hjälper oss ingenting på söndag, utan vi ska ut och vi ska försöka ta 3 poäng hem till Stockholm och Djurgården, och då måste vi upp på hästen igen och på alla cylindrar. Jag menar, det är en väldigt, väldigt tuff motståndare vi går upp mot, så att ödmjuka inför det, och så ska vi ut och spela vårt spel. Jättebra fotbollslag. Har ju liksom lagt om sitt spelsätt ganska ordentligt inför den här säsongen och fått ihop det på ett väldigt bra sätt. Och många bra nyförvärv som har kommit in och liksom ersatt de rutinerade pjäser som de bröt ut inför den här säsongen. Så att, väldigt, väldigt komplett och bra fotbollslag. Att det gick så snabbt är man alltid lite förvånad över, när ett lag byter ändå så pass mycket av sin ryggrad i det laget som man spelar de senaste säsongerna. Men när man såg dem i inledningen på säsongen så förstod man tidigt att det kommer att vara ett riktigt bra fotbollslag i år. Sitter vi inte ihop i alla delar av spelet, då får Häcken chansen alldeles för mycket att visa det de kan. Så att, de är ett bra fotbollslag, men det är vi också, så att vi har vapen som kan hota dem definitivt. Ja, det är alltid som är mycket matcher, att vissa spelare blir mer slitna än andra, några blir skadade, andra blir avstängda. Såklart att det blir mer rotationer, men det är inget som vi planerar på förhand att den spelaren ska spela den matchen och så, utan det får man utvärdera efter varje match hur spelare mår. Så, men vi är väldigt tacksamma och glada att vi har en så pass stark trupp redan från början, och många spelare som är i bra form och relativt få skador, så att vi älskar att spela mycket matcher, så att det ska bli roligt. Vi var väldigt glada nere i Kroatien efter matchen igår, men när vi kommer hit idag igen, då är det fullt fokus på nästa uppgift.